Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Indiana Jones originaläventyret med många R. RRR. Vi ska ta och köra den femte banan idag faktiskt. Det är The Last Crusade, sista filmen i just det här spelet. Desert Ambush. Desert Ambush. Vi köper den. Ja. Jag vet inte varför jag hakar upp mig på R. Kanske för att är det roligt. Oh, där var ju den här trevliga, tänkte så här, bandvagnen. Ganska spännande farkost egentligen. Åh, oh, det är någon som flörtar med mig. Nej men, hallå där. Alltså att han sitter liksom där som... jag vet inte vad. Ja, oh, jag tar mig en tupplur. Säg till mig när det är klart. Vad håller han på med? Alltså det, jag har sagt det förr, jag kommer att säga det igen. Jag tycker det är lite synd att de här mina medhjälpare liksom, eller player 2 som inte, ja, som datorn styr, att den inte liksom kan smiska på de här karaktärerna, utan den bara stunnar dem. Fast det beror på lite grann vad man hur man själv vill spela. Jag hade gärna sett att de hade kunnat få åka på stryk. Vissa kanske tycker att nej men herregud, de vill jag smiska på för egen maskin. Och då kan man ta och bygga ihop den maskinen kanske. Jag har ju tyvärr inte sett någon sån maskin. Eller så får man bara föreställa sig själv att man är en maskin. Lite grann som en Terminator eller något sådant, vad vet jag. Jag vet inte riktigt hur vi kom in på Terminator, men ibland så borde jag bara sluta prata. Faktiskt. Jag har inte en bok med mig, tyvärr. Eftersom att farsan är inte med. Det är lite dumt. Lite synd, han borde ha varit med. Jag kan gå in här och... Aha, titta här! Titta här. Trevligt. Trevligt, trevligt. Vi tar oss hit, slänger in den där. Det blev ett lejon! No way! Vad coolt. Alltså på riktigt. Jag tyckte det var ganska nice. Jag behöver en spade. Någonting att spränga med. Och en spade. Där! Nej men... Nej, jag fick ingen spade. Jag fick det blev en antenn. Får vi in rätt radiokanal kanske? Vad vet jag? Jaha, titta det här. Kan vi hissa sönder? Kan man hissa sönder hela den här på något vis? Eller? Kan man hissa sönder mer? Om man ställer sig här så slår man. Nej, det går inte. Det går icket. Icket så nicket. Jag behöver ha en dam för att kunna hoppa upp där. Och den här kan vi också säkert hissa sönder. Den där kan vi slå sönder. Det ser ju vem som helst. Ganska stora så här lunchlådor. Eller så kan det vara verktygslåda. Lunchlåda eller verktygslåda. Man får välja lite grann så som man vill. Om man vill ha det ena eller det andra. Eller kanske både och. Vad vet jag. Vi kan sända de här ändå. Jag vet inte om det kommer att ge mig någonting. Får jag någon fördel för att jag sänder de här? Förmodligen inte. Oj, den där. Oj, oj. Titta. Där kom det delar. Där kom det delar. Vilken tur att jag valde att hissa under dem där. Lite oväntat faktiskt. I am very surprised. Kan man slå sönder dem här? Nej. Jag hade som inte riktigt förväntat mig det. Eftersom att det brinner där så tror jag inte att man kan hissa under den. Nej, det kan man inte göra. Jaha. Då tar vi den. Vi tar med denna och så... Ah, vi ska sätta tre såna här olika grejer. Ska vi bygga ihop en helt ny bil säkert? Vad säger ni då? Har ni en shovel? En spade eller spade? Hästen ska jag givetvis hoppa på för att... Det kommer jag ihåg att det kom fram en text för många här hans avsnitt sen som sa att om man hoppar av en häst så kan man bli vägskjuten. Det låter väl trevligt. Här, hoppa på hästen här. Hoppa till pött under höppet till hött. Och hej! Det är lika kul varenda gång. Det är fantastiskt. Roligt ska det vara. Men den stora frågan är, var är spaden? Om det nu finns en spade här. För jag saknar ju... Ja, det blir en bil. Det blir en ny bil. Jag ska inte ens laga en. Jag ska bygga ihop en ny. Jaha.
Nej, men vänta nu. Jag har ju Sala. Du har en spade. Nej, heter du Sala? Jo, det är Sala. Ja. Jesus Christ. Jag har ju en spade. Jag har ju alltid haft med mig en spade. Ja, kliar det på flinten nu. Den här kan vi höja sönder. Nej, kunde vi inte. Ja, det var dumt. Där, ta och lyfter upp den där. Ta och lyfter den dit. Vilken rackars fart det blev på den där. Nej. Så, hoppar vi hit. Hoppar upp här. Vi kan gå ut där. Det kan vi göra. Jag behöver ha... Behöver ha grejer. Där är vi den. All right. Då tar vi med den. Och så åker vi ner. Jag lägger den där alltså. Aha. Och så spiller den över allting. Kunde inte gärna Jensi göra någonting här, månne tro. Hur ska jag ta mig dit upp? Vänta nu. Där ska jag ha ett vred. Det som Sala hittade som han inte tog, eller det som verkade ha råkat försvinna, var det ett sånt här vred? Var det ett vred? Ligger den kvar här nu? Nej, det var en sån där. Kom den fram? Var det den jag grädde upp? På riktigt? What? Det är ju jättetokigt. Det är orimligt. Ja, då finns... skräp. Då finns det den någon annanstans, givetvis. Vart ska den då finnas? Alltså, jag tror inte att jag har... Jag tror att min möjlighet till att kunna hitta någonting så... Nej. Nu är det någon som lever om här som... Det låter som att det är en hiss där till vänster. Men där kan man kan inte gå dit. Ja, strunt sagt samma. Vi tar och bygger ihop den här bilen som vi ska ta och bygga. Bygga bil. Ja, mekaniker. Extra knäcker. Titta här vad fint det blir. Kan vi inte bygga typ en pansarvagn eller något annat kul? En liten jeep. Nej. En liten... En plogbil. What? Vad ska vi med den till? Ja, den vändes ju hit bort. Givetvis. Så då måste det vara så att vi ska ta ploga... Ploga sönder här. Japp. Ah, titta här. Jag har kanonkul. Ja, titta. Här kommer jag. Aha, nu ska han vara våldsam också. Det är så mycket... Aj! Så mycket dumheter han har för sig. Hinner jag bygga ihop den här innan han skjuter på mig igen? Aj. Eller jo, men nej. Ja, men nej. Jag behöver... om jag ställer mig här. Skjut på mig här. Nej, då stängde han luckan. Vart han finkänslig nu? Skjut på mig här. Skjut på mig här då. Skjut på mig här. Så. Skjut mig då. Okej. Okay. Jag vet inte om det där gav mig någonting av värde. Jag tror det. Vi bygger ihop någonting. Hinner jag. Han typ i princip nästan. Åh, den landmina! Han ska åka på den där. Han ska åka på den. Det är det som är grejen. Sopa. Nu ska jag lura han igen. Skjut på mig då, om du kan. Så. Jag tror att jag väntar lite grann med att bygga ihop den där landminen tills han har skjutit färdigt. Han är så het på gröten, den här rackaren. Hot on the porridge. Nej, men skämtar du med mig? Nu när han svassar runt här, då kan jag bygga ihop den. Så, ta pengarna. Och så sticker vi iväg. Den där vill ju också sprängas. Nej, men titta. Ask and you shall receive. Oj, oj, oj.
som man så säger. Vad är det där för någonting? En vattenspridare. What? Oops. Det är lite oväntat faktiskt. Eller inte bara lite oväntat, ganska oväntat. Det är ganska mycket. Så, det här var en rolig bana. Nu är det en till sån här. Oop. Det är en till landmina. Eller någonting annat som ska sprängas. Eller spränga. Jag tror att det Sala ska vara här uppe kanske. Nej, jo det ska han visst vara. Det är han som har spaden för tusen. Oh! Kom igen, Sala. Sala simsalabim. Bimsala simsalabim bam bom. Just det. Vad håller han på med? Jag vet inte. Vad håller han på med? Vi bygger upp den här. Minecart. Minecart Minecraft. Oj. Han tog den rakt i ansiktet. Nej men titta där. En kiska. Trevligt. Den tar jag. Men spräng mig inte nu då för... Snälla. Aj. Alltså det är på håret att man klarar sig. It's on the hair that you make it. Håret värre. Där har vi en lodda. Och sen så... Nu skyndar vi och gräva någonting här. Jaha, där är väl den. Okej. Okay. Jag har... Oj, oj, oj. Jag har inte... Kan du skjuta här uppe? Ja, det kunde han faktiskt göra. Det kunde han göra. Nej. Nej, men på riktigt. Alltså, jag orkar inte. Snälla, låt mig vara. Låt mig vara. Ups. Kan du... Ja, sådär. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Vad blir det här? En till sån vattenspridare, eller? Nej, det är en pump. Den pumpar efter olja. Det kom en massa olja också. Är inte det livsfarligt? Vad händer med så här? Då åker jag hit upp. Oj, det kom en sån. Guld. Pengar till mig. Men kan jag få ta den, tack? Oj. Ja, det där var ganska olyckligt. Men sluta smyg. Det behöver inte smyga. Jag tror jag... Va, hopp! Hoppar över det här stället. Nu tar vi och skyndar och så tar de med pengarna. Och sen så tar vi... Och där uppe var den. Hur i... How in the whole fried ska jag ta mig dit? Jo, det... Genom... Oh, Jesus Christ. Jag måste ha en kvinnlig karaktär. Ska vi hinna bygga ihop den här innan han skjuter mig igen? Yes, let's go. Ta och spräng dig själv nu. Vad händer om jag åker på dig? Kan jag åka på dig? Det här är inte följa John. Okej, det kanske är följa John. Följ efter mig här då. Whoops! Come at me, bro. Så. Nej. Wow, Jesus. Han blev rädd och stack. Jag blir rädd och stark. Ah, jag kan inte ta mig dit upp. Jag måste ha en kvinnlig karaktär för att kunna hoppa så högt. Men vi följer efter den här märkliga bandvagnen. Oh! Nu går det fort. Herregud vad han skjuter snabbt nu. Jaha. Han dubbelskjuter. Whoops! Alltså, alla mina surförvärvade slantar. Vänta. Där hade vi... Gudarskymning. Men låt mig vara... Leave me be. Aj. Ja, det är ganska våldsam. Så, ta den. Och sen så hästen. Jag behöver ha en... Oh, tis! Nej. Jag behöver ha en snäll häst. Nej, men snälla rara. Kan jag inte bara få vara i en enda... Bit! Oh my god. Varför ska han dubbelskjuta för? Han... Snälla, sluta dubbelskjut mig. Alltså, det är orimligt. Han kommer skjuta mig här. Nej, jag sitter fast här. Nej, inte riktigt. Så, hoppa på här. Hoppa på hästen. Och så, hej! Nej!
Alltså jag tar mitt därifrån. Sluta sikta på mig. På riktigt. Alltså jag blir lite brydd. Så. Är jag skyddad här nu? Sala, skyddar du mig eller? Sala. Så. Jag vrider upp den där. Den får vara kvar där. Jag kan hoppa över hit. Om jag behöver det. Jag vet inte riktigt. Nej. På riktigt. På rikt. Ständigt. Detta fuskbygge. Det är bara fuskbygge hela tiden. Så jag hoppar på den där. Hinner jag. Hej. Yes, jag hinner. Åh, oh, kolla. Lilla peng. Dun, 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 dun. True adventurer. Så, då är pengarna inte ett jätteproblem längre. Då kan vi strunta i dem. Och så ska vi hoppa över. Åh, kom igen! Åh, jag visste ju att det skulle gå sönder. Jag visste det! Alltså, jag visste att det skulle gå åt skogen där. Jag visste det. Och ändå så lyckas jag falla i fällan. Fuskbyggare hela bunten. Okej, nu vet jag om att det kommer bli problem här. Upp! Oj, wow. Det där måste vara lätta stenar. Kolla vad självgod han ser ut att vara. Nu du! Sala. Hallå där! Det är vi! Kommer du ihåg mig? Vi var på party en gång. Nej, men han hoppade av. Vänta, vände han sig bara om och sen så puttade han ut honom. Ska vi ta och spada till dem kanske? Så. Kronk. Sala. Simsalabim. Kronk. Det är ingen som styr. Vad händer med Sala? Aha. Jag fastnade i vinkelvolten. Vänta, nu. Baseball. Klonk. Yes, let's go. Vad är du? Jag ska visa dig ett. Men Indiana Jones, vad håller du på med? Kommer det ännu fler? Japp, det är det. Åh, dubbeltrubbel. Vi kan gärna få bara trilla ner bäst ni vill. Kom igen. Brännboll. Bonk. Och så kommer han upp här i luckan. Nej, han kommer inte upp i luckan. Så, bort med dig. Nej, men det var det fräckaste. Hade han magia att på göra sådär mot mig på det viset? Bra. Nej. Oh, Jesus. Nej. Alltså, det är inte många smällar man får in på honom. Kronk. Alltså, jag tar och gitar på varenda en. Alltså, det bästa är att de trillar ju bara. De trillar och faller av själv. Ur spår, här kommer jag. Oj, kommer det? Oh! Jesus, den välte. Så, nähe. Indiana Jones, ska du få ta sista smällen då? Yes! Indiana Jones har gjort det igen. Åh, nej! Men herregud, vad hände med Jones? Min son! Jag klarar mig, pappa. Farsan är inte ens glad att se han. Vad är hela friden? Wow. Okej, det här var inte en jättelång bana. Level complete, free play unlocked. Då har vi en Sala med fessen. Med hans fes. Men vad är det som fes? All right, hur många såna här fick vi? Vad blir det där? En glass kanske? Inte continue story. Barnett College ska vi ta oss till. 5 styckna skattkister. Kiskor fick vi. Mycket trevligt.
Desert Ambush, Trouble in the Sky har vi gjort. Det kan inte vara Trouble in the Sky igen. Nej. Vi har en bana kvar på The Last Crusade och den tar vi nästa del. Så missa inte det. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna stort tumme upp. Skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen om du inte redan gör det, givetvis. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Det är jag som tappar.